Ja, välkomna tillbaka. Det här med gentester som ju nu är en big business. Hur mycket kan man lita på dem? Det går ut många sådana här företag nu som vill att vi ska kunna testa oss och sen få reda på en massa saker. Bland annat hur man ska kunna gå ner i vikt eller behålla sin vikt med hjälp av vilka gener man har. Jag har gjort det här och det har två andra av mina gäster gjort. Ni ska få höra vad de kom fram till senare. Men jag vill börja med att säga att jag har följt alla de här råden man får. Här ser ni lax brukar jag äta, lite så här nyttigt, broccoli och sånt. Och det här är då ungefär, har vi räknat ut, vad jag en sån här portion innehåller. Men sen gjorde jag den här testen och det var ju helt fel. Jag ska istället äta så här, för tallriken som står bredvid. Och så här mycket hade jag aldrig kunnat tänka mig att jag ska äta. Då ser det ut så här, jag ska äta betydligt mer kolhydrater. Jag ska äta fett i den utsträckning, men framförallt ska jag knappt äta protein alls. Jag skulle kunna bli vegetarian skulle jag säga när jag tittar på det här. Vilket jag mycket väl kan tänka mig dessutom. Välkomna hit alla som står här. Förutom Stefan så har Micke, vår tränare, kommit in. Och dessutom så är det Mikaela och Kristoff som har gjort precis som jag. Vi topsade oss helt enkelt. Om vi börjar bara med mitt DNA eftersom jag hade mat där och sen får vi gå in på er. Så, hur ser det ut här nu då? Ja, alltså, jag som ska kommentera så kan man säga så här att det här baserar sig på 8 stycken av gener som man har plockat ut från ett 100-tal olika. Och man har ändå funnit lite samband. Det är därför man kan försöka göra de här råden. Så man har försökt hitta de som verkligen finns något samband i rätt små studier. Men ändå har ett visst samband med träning och vad man äter. Fettmanlag är låg och det kan ju stämma väldigt bra. Och då kan man ju tänka på hur många är överviktiga i din släkt? Nej, men det är ju, jag har ju 2 smala föräldrar och de flesta jag känner är smala. Så jag hade inget fetmaanlag, det var lågt. Så det kan jag alltid skylla på. Ja, det är rätt lätt att ta det vi frågar om. Ja. Så den grejen förklarar och sen, för dig. Sen ser man det där fett runt inre organ. Inte så mycket kanske att säga om medel. Det har vi till och med undersökt på dig. Och det har vi sett att det var faktiskt så. Ja. Så det stämmer ju väldigt väl. Och så ska jag undvika fett, står det här. Ja, trots att jag inte har något fettmanlag så ska jag undvika fett. Jag ska inte äta som mycket säger 5 mål om dagen med en massa mellanmål, vilket jag tyckte var ganska besvärligt. Jag känner inte heller att jag varit särskilt hungrig, utan jag ska äta 3 måltider. Och styrka som jag gärna tycker är rätt kul att träna eftersom jag är lite otålig så där. Då ska jag, kanske hellre ägna mig åt att springa långt med utrist. Så det var lite överraskande faktiskt. Och det finns ju en del points i det som är spännande. Ja. Och i sammanhanget så kan det göra, jag tycker att det du får reda på här utifrån det här, du lever ju väldigt bra, vet jag. Och du har en väldigt bra insikt i dina matvanor och så vidare. Sen får du några aha-upplevelser som du kan ha nytta av i sammanhanget och kanske förstå varför du har gjort så här. Och i ditt fall då. Ni bara börjar ut och kuta. Ja, jag tror det. Det är ju en del. Och sen så faktiskt bekräftar det lite grann att du behöver inte göra det här små måltiderna som många har rekommenderat. Och det är ju intressant. Det har ju varit din käpphäst. Men vi är ju olika faktiskt. Vi går och tittar på Kristoff här som ju vill gå ner i vikt. Mm. Och din mamma vill det också, hör vi. Hon har skickat dig på hälsoresa. Ja. Och din är ganska lik min faktiskt. Ja, du har normalt fetmaanlag, vilket du kan inte skylla på det. Nej. Och fett runt inre organ låg. Ja. Och det är ju, nu har du inte lågt kan jag säga med den magen, vilket är ditt problem. Och du ska undvika fett, vilket är ju en information som ju många får. Det är ju egentligen Livsmedelsverkets råd egentligen. Så det är ju någonting att tänka på. Men då skulle du i så fall klara kolhydrater. Och det är ju frågan om det är så. Det här är, nu kommer vi in på ett väldigt svårt område faktiskt. Vi vet inte riktigt vad din har sagt om då kolhydraterna. Vi får titta närmare på det efteråt, vi kan inte gå in i detalj. Men du däremot ska äta mellanmål, ser det ut som. Ja, det känns väldigt besvärligt. Ja. Jag brukar äta 2 gånger om dagen. 2 gånger om dagen? Lunch och middag. Men det här är lite intressant att prova det här och se om det kanske skulle fungera bättre. Och så känner jag väl lite som du med det här med uthållighet. Du det tränar känns hellre muskler än... Sprinter är väl mer vad jag... Alltså, ja, typ precis. Snabbt och det är hårt så intressant sen... vad man känner sig som för typ. Och sen så är det kanske något helt annat. Så kan det vara.
Vi ska släppa in dig alldeles strax, ja. Micke. Du är sugen på att kommentera här. Vi börjar med Mikaela först här. Som också vill gå ner i vikt och har gått ner massor i vikt, va? Ja. Micke, har du gått ner? Alltså från max nu är det 28 kilo. Oj. Och med Micke nu så är det väl 19 kilo. Ja. Och då är det så att du har, du kan inte heller skylla på att det ligger i släkten. Nej, ser ut som. Inte. Nej, låg. Vilket är ganska bra att veta. Ja, absolut. Bra utgångspunkt. Mm. Lagrar fett runt inre organ? Ja. Har man lättare eller svårare för det då, att lagra fett runt organen? Ja, det är individuellt också. Det är här de här generna som någon har plockat ur här visar sig att vissa av de här generna som man har tagit ut visar sig att nej, men de här personerna har mer lätt att lagra fett runt organ. Och det är väldigt farligt. Det är väldigt bra information för dig. Och jag ser då, om man ska titta på det här, så det är ju det, tycker jag, ska en viktig motivation för att oj, det är inte bra. Det innebär inte att du för den skull ska känna att det är inga problem för mig. Nej. För det är det, för du har det. Så det är både och. Mm. Jag ser det här som en jättebra incitament för dig att tänka aj, det här är inte så bra för mig. Jag ska inte vara överviktig, för då lägger det sig där. Ja, du däremot ska undvika, du är en helt annan än vad vi två hade. Du ska undvika kolhydrater. Mm. Gör du det? Ja, det gör jag. Nu ja. Det är därför det är intressant. Du har inte gjort det tidigare. Funkar. Du har ätit mackor och... Ja, absolut. Ja. Mm. Och sen rekommenderar ett antal måltider, 4 här. Jag vet inte hur man kan vara så här precis. Det innebär att du kanske inte behöver äta 2 mellanmål. Nej, precis. Och så ska du träna styrka. Mm. Är det någonting du gillar? För flera år sedan gjorde jag det. Ja. Nu har jag inte gjort det på flera år. Så att... Vi får börja igen. Vi ska komma in sen. Stefan, du ska få komma med den här nypa salten sen. Men om vi har provokat Micke först här. Mikaela och mig har du ju liksom följt under flera år. Precis. Mig framförallt har du följt. Du kan ju börja med det här. Blev du överraskad? Dina mellanmål som du har tjatat om. Ja, mellanmål jag har tjatat om. Det man kan säga redan där, kalorimässigt, så ligger du med båda de här tallrikarna. Mm. För där ska man säga att den ena tallriken, då äter du 5 måltider om dagen. Mm. På den andra så äter du bara dina 3. Mm. Så rent kalorimässigt över dagen får du i dig rätt mängd kalorier. Sen är de ju fördelat på ett helt annorlunda sätt. För man kunde se, ni har ju också fått sån information. Jag hade hög mättnadskänsla och låg hungerkänsla. Det känner jag igen. Jag är inte så hungrig så ofta. Nej, så att jag blir inte så hungrig mellan målen. Så det var lite intressant. Där kan man ju se med Kristoff om man jämför er. För ni hade ju... ganska lika, förutom då det här med måltiderna där Kristoff ska äta 5 och du bara 3. Mm. Är du hungrig? Ja, det stod det i alla fall. Ja, jag är sån där som jag äter ingen frukost, utan när jag blir hungrig det blir lunch och sen äter jag rejält med mat på kvällen. Ja. Så men börjar jag äta, då har jag väldigt svårt att sluta äta. Men ingen som går och småäter, och det stod, så jag vet inte riktigt. Det här... Det är ju jätteintressant, för att det är ju kanske det som är ditt problem. Ja. Du beskriver ju precis, du hoppar över måltiderna och sen äter du stora felaktiga måltider. Mm. Och den här säger plötsligt att du ska äta 5 måltider. Mm. Wow, det här är det kanske det jag insett. Men kanske är din motivation att göra så störtungig på kvällen. Det är ju inte så dum idé. För det, när man tittar på dig och det jag vet om dig, så är det så att det är troligtvis ditt problem. Mm. Att du äter. Och din lösning. Din lösning. Mm. Så det är intressant faktiskt, för maten är ju väldigt viktig här i det här. Mm. Ja. Så sagt, 3 måltider för dig om dagen och 5 måltider för Kristoff. Mm. Det kommer ge samma effekt. Mm. Kollar man på Mikaelas där, då tänker jag lite på träningen här då, med styrketräning som rekommenderas. Enligt testet där då, så rekommenderar man styrketräning för att Mikaela har en hög tendens att tappa mycket muskler när hon ligger på ett... lägre kaloriintag. Mm-hmm. För det är ju så, för att gå ner i vikt, som vi ändå pratar om i det här också, så måste man på något sätt få ett minus. Omvandla fettet till muskler. Ja, men du måste få ett minus på kalorierna. Mm. Alltså få i dig mindre kalorier eller göra av med mer. Det gäller att kompensera genom att jobba med musklerna. Ja. Ja, men det är spännande. Vad ska vi två då? Ska vi bara hålla på och springa nu? Nej, jag tänker... Ja, alltså, eller cykla eller något. Cykla. Så här tänker jag utifrån planerna för er framöver. Kristoff kommer få börja med att komma igång och röra på sig. Och då är det fortfarande de här egentligen 30 minuterna om dagen som jag brukar rekommendera som en start.
För din del så tänker jag att vi tycker det är roligt att lyfta skrot. Ja, men det ska vi, ja, och det ska vi fortsätta med, tycker jag. För att det är ju självklart inte dåligt att lyfta skrot. Det är bra för kroppen och musklerna, hållning och så vidare. Men vi kanske ska krydda den med lite mera uthållighetsträning, alltså konditionsträning. Det är bra för huvudet, antar jag. Mm. Och Michaela fortsätter med sin styrketräning. Precis. Hon kommer få börja styrketräna. Ja. Men ändå också hålla igång med promenaderna. Alltså det är ju, som sagt, det är om inte annat bra för huvudet och hälsan. Mm. Men som sagt, hennes krydda blir styrketräning istället. Mm. Nu vill man ju naturligtvis gå till det. Nu kanske det kommer att vara så här tråkigt att säga att man kan inte, det finns så mycket andra faktorer och kan man verkligen lita på det här. Men du är ändå försiktigt positiv till de här gentesterna. Du tror att det här är ett jättespännande framtidsområde. Ja, utan tvekan tror jag att det här kan vara en av väldigt bra hjälpmedel i framtiden. Mm. Då så har man, de har plockat ut ett antal väldigt spännande gener där man har hittat de här sambanden. Och man kan ha nytta av det, men man skulle klart för sig också samtidigt, det är inte färdigt ännu. Det finns en massa olika saker som inte vi vet. Och det ska man klart, och det här är en dyr test, och vissa av de här sakerna man får reda på vet man redan, men till exempel det där har inte du tänkt på. Och jag tror att det här kan vara motivationsmässigt idag, är det här fantastiskt bra. Plus att det kan bli en del som är osäkra och inte fungerat för riktigt tidigare. De kanske kan det här vara just redan idag. Om 5 år kanske. Då kanske vi använder det här i kliniken. Bang, bang. Och så har vi det här som ett hjälpmedel. Och så får man ett program som är anpassat. Ja. Och jag skulle vilja fråga lite kosten måste vi titta på. Precis. För den är ju jätteviktig i det här då. Står och tänker på det lite. Mm. Ja, men man får ju med den här analysen får man lite kostråd också. Mm. Det är precis sådär. Jag blir jätteförvånad. Jag vet inte hur det var för er. Ja, det där var så, det är det din kost nu. Nej, det var fel. Det var så jag äter nu. Nu tog jag fel. Den där ska jag visa. Just precis. Det. Mm. Där har ni precis. Ni har ju samma där, exakt. Och som jag sa förut, däremot ska ju ni fördela måltiderna då, eller den energin på... Jag bara fler, på 3 och du på 5. Du på 3 måltider och 5, precis. Och i Michaelas fall så ser det lite annorlunda ut. Du ska äta mer fett. Ja. Mm. Mer fett, lite mindre kolhydrater och mer protein. Och lite mer protein, precis. Och det här är ju intressant, för i mitt fall blir det ju här, och lite grann, du får ju fördela ditt, att jag har ju undvikit sådär som många säger, potatis och sådana här saker. Det kan man mycket väl äta. Du får ju nästan göra tvärtom nu. Du får börja äta potatis. Mm. Du får ta bort fetterna. Hos dig har vi till exempel haft mandelsmör på gröten på morgonen och sådär. Den får vi kanske plocka bort. Och sen är jag nästan vegetarian. Ja, och med den proteinmängden så, som vi såg på den ena tallriken där förut också, eller den nya tallriken, så får du nästan alla proteiner direkt via de grönsaker och så vidare. Så det gäller att skaffa sig mer kunskap. Det där är i princip Livsmedelsverkets rekommendation. Ja, precis. Den som Michaela har? Nej, den du har. Ja, den vi har. Den ni har är i princip de rekommendationer som finns. Man ska inte äta mer kött och protein. Nej, 15% är det som man har under många år rekommenderat att man ska äta. Det blir svårt. Hur känns det då att dra ner på kött? Ja, samtidigt älskar jag ju bröd och pasta och sånt också. Det är det som är mitt problem. Du kan inte vräka i det, det betyder inte. Utan det är väl såna här långa... Det ska fortfarande vara bra mat. Man får ju rekommendationer lite här. Som jag ställer mig lite kritiskt till då, i själva testet. Att, ja, men till exempel en frukost för dig skulle vara blåbärsmuffins bland annat. Och jag tycker fortfarande att man ska ge kroppen bra energi. Mm. Ren och bra mat, och där tycker inte det var lite märkliga receptförslag. Det man gör här är att man tar ut väldigt stora svängar på det som man visar med de här bitarna för att ge det intressant och ge lite motivation, kan jag tänka mig. Men det är ju inte anpassat, de som finns idag är inte anpassade för svensk mat egentligen. Men vad känns, hur känns det för er, Kristoffer? Känner du dig motiverad? Ja, absolut, absolut. Det jag sa nu, det är ju vad ska jag göra med mina demoner, som att jag älskar mat. Ja. Det är ju det som också borde finnas nu. Ja, precis. Vad kan jag ersätta det här suget med? Då får vi gå in och kolla på din hjärna. För att äta så här, det hade man kunnat räkna ut lite på annat sätt också. Men det ska bli jättespännande att prova det här. Men då är det ju det här med KBT, eller förändra sitt beteende helt enkelt. Exakt. Och det är ju jätteviktigt om man ska klara av att ändra det. Jag tror också suget, som du säger,
fem måltider. Ja. För det i ditt fall kommer att... Ja. Det ska bli jättespännande att följa er. Du är redan i goda händer och har tappat, vad sa du, 28 kilo? Ja, det är från max då, så det är ju inte bara de här månaderna. Nej. Men de här senaste månaderna, hur mycket har det gått ner? 19. Sen juni. Herregud, ja. Jättespännande, hörrni. Försiktigt positivt från doktorn till gentester. En liten pusselbit, men precis som men nämns här. Men motivationen är ju jätterolig att se om det funkar. Ja. Tack ska ni ha. Vi återkommer och pratar mer om det här sen. Det är spännande att se hur det går.